Hej och välkommen till Pallas Shake. Ikväll ska jag göra torskrygg. Jag har köpt en filé. Och så har jag salt här. Jag vet att jag ska tillaga torsk, men jag vet inte än hur jag ska göra. Som vanligt, det kommer eftersom jag har, vet att jag ska ha salt på. Och det ska jag låta vara i 10 minuter. Ibland brukar jag göra i saltvatten. Vatten och salt och socker eller bara vatten och salt. Men idag jag lägger på bara salt. Och så får det stå så i 10 minuter. Sen ska jag skölja ordentligt. Jag har en bit ungefär. Jag kommer att skala. Skiva den. Och ja, gör det som pommes fast jättesmal. För jag ska fritera det så jag ska ha till min torsk. Jag gick förbi grönsaksskål och såg att den fanns där. Så jag tänkte, åh, det vill jag testa. Så jag plockade. Det kom eftersom recept i huvudet. Vad jag vill göra när jag ser råvaror och ja, det som finns här hemma. Så det ska jag sätta igång. Nu har jag gjort min ungefära stava. Så vill jag ha. Jag har olja här. Jag har inte satt på panna än. Det är kall. Sådär. Nu kommer jag att sätta på panna. Och så kommer jag att äta på. Och sen när den har fått färg så är det bara plocka upp. Nu fritera här. Så fint. Så snart är den klar. Jag har aldrig friterat det. Jag har bara kokat och gjort det ungefär tjockt bricka. Men aldrig friterat och använt sått mat. Så det ska bli himla spännande att se vad det blir. Så blev min friterad ungefär som jag kommer att använda till dekorera torsk på och äta. Här har jag gjort ett skocke som jag kommer att skölja nu och koka och göra en puré till torsk. Jag hittade sånt i kylskåp, sockersnacks, som jag kom och koka också och servera till fisk. Precis på samma sätt som jag kokade broccoli igår så kommer jag göra likadant här. Bara några minuter och sen har jag iskallt vatten. En aubergine rimma som jag kommer att använda till min rätt ikväll. Kommer att dela. Jag på salt, låt vila och så bara steka den. Jag har dessa tre räckor och de som jag hade i kylen. Jag vet faktiskt inte vad jag ska göra, men jag ska använda dem. Jag tror att jag kommer att öppna här och dela och så steka dem i vitlökssmör bara och citron. Jag tror nästan att det blir så. Så. Ta kniv och öppna är i. Det var inte så lätt. Och jag vill inte skära mig. Jag vill göra mina klart. Så där ja. Så. Jag tar och sköljer, tar bort tarmen och så bara steka så i vitlökssmör. Jag ska koka lite ärtor här, så jag ska göra lite ärtpuré som jag kommer att ha ikväll också. Bara skicka vatten, saltet, så
Och sen mossa den lite grädda. Ja, det är en härlig lön på det. Min torsk så kommer jag att köra. Och den, när den var salt i 10 minuter så är den väldigt fast och bra. Precis som jag vill ha. Jag har vitpeppar. Jag kommer att ta ostivel och skiva smör på. Lägger nu ugnen. 150 grader. Ja, man ser när den får inte vara för länge i ugnen. För det är inte gott nu, det blir seg. Nu har jordärtskocken kokt. Och jag har tagit bort vatten. Jag låter den vara för platta här så att det försvinner lite vätska. Och sen kokar jag med lite grädda innan jag mosar dem. Nu har min aubergine jag har delat och haft salt i. Så nu har den runnit massa vatten. Jag har stekpanna här som jag kommer att... Jag har lite olivolja. Så kommer jag lägga mina aubergine så. Och sen kör jag in ugnen med panna. Jag har lagt smör, torske, mina räkor, salt, vitlök, vitpeppar, lite smör från torske och så nu i ugnen. Nu har den fått koka lite i grädda så nu ska jag mossa och gärna på det. Nu är det blivit dags att mossa mina räkor. Jag har lämnat lite vätska kvar som ni ser. Så nu är bara att köra på. Och jag har allting klar. Så nu ska jag bara servera.